Bästa meritningskoefficienten för en linje som går igenom punkterna 8 och negativ 1 och 4 och 11. Ja. Den som vi ska använda är lika med R, I är lika med KX, addera med M. Den som ska vi använda. Men K, om vi har två punkter, så kan vi använda dessa två punkter genom att använda den här formen. Y sub 2 minus Y sub 1 genom X sub 2 minus X sub 1. Så Y sub 2 kan vi säga här. Den här är Y sub 2, den där är Y sub 1. Så har vi 11 minus negativ 1 genom. Och det här är också vår X sub 2 nu. Så har vi 4, så tar jag med 8. Så har vi 12 genom negativ 4. Så har vi negativ 3. Så k är negativ 3. När vi har hittat k, då kan vi lösa m genom att använda en av dessa punkter som vi ser. Så om vi kan använda 4 och 11, det går bra. Vår k redan är ju negativ 3. Så har vi i, det är vårt i. 11 är lika med negativ 3 multiplicerar med 4. Addera med m. Så plus 12 där, plus 12. Så det här är 0. Så har vi m är lika med 23. Så vår... Aha, vi behövde inte lösa ekvationen. Det är bara riktningskoefficienten. Vi är klara redan. Men jag ska fortsätta ändå. Vår linje nu är ju negativ 3x addera med 23.